God morgon kära tittare. Klockan 05.34 den 26 april såg vi just hur solen gick upp vid sten 14. Och varför berättar jag det? Jo, detta är intressant för att vi står i mitten av en gigantisk solårskalender. Om vi står här i mitten och ser solen gå upp över sten 1, 3, 9, 12, 14, 15 eller 16 innebär det att en ny månad har inletts. Men låt oss börja från början. Denna fantastiska plats heter Ale stenar. Ni har alla hört talas om Stonehenge och detta är Sveriges motsvarighet. I den här videon kommer jag gå igenom och demonstrera hur Ale stenar fungerar som en solårskalender och även berätta lite om själva fornlämningen. Vad är Ale stenar? Ale stenar är en fornlämning av typen skeppssättning. Ni kan se att den ovala formen liknar ett skepps. Och det finns omkring 2000 i hela Skandinavien och de allra flesta i Sverige. Ale stenar är den största, 67 meter lång och 19 meter bred. Består av 59 stenar som väger cirka 5 ton styck. Vill du åka hit så får du resa till Kåseberga i Skåne. Okej, det är en skeppssättning. Men vad är då meningen med skeppssättningar? Det är lite oklart då man inte alltid finner spår när man gräver ut dem. Men i allmänhet brukar de betraktas som gravmonument. Är då stensättningen Ale stenar ett gravmonument? Det som talar emot är att det saknas något väldigt viktigt, nämligen gravar. Svårt att bevisa att det har varit en gravplats utan gravar. Det har skett cirka 32 utgrävningar inom Ale stenar och man har även gått med georadar. Platsen är väl undersökt och de fynd som har hittats är ett matkärl med matrester och sot i kombination med ospecificerade benfragment, en eldstad och även lite träkolsrester från blandade trädslag. Dessa är de enda fynd som har hittats inuti stensättningen. Några gravar eller gravurnor eller ens spår efter detta har överhuvudtaget aldrig påträffats vid Ale stenar. Det finns ingenting som tyder på att Ale stenar skulle vara ett gravmonument. Det har sagts att fynd kan ha gått förlorade vid någon av de 2 restaureringarna som har utförts här. Men det är inte särskilt troligt då stor noggrannhet vidtogs vid de 2 restaureringarna. Men jag återkommer till detta lite senare. Låt oss gå in mer på djupet hos denna fornlämning. När byggdes den? Hur gammal är den? Låt oss gå igenom den fakta som finns. Först tänkte jag att vi tillsammans kan börja ringa in en tidsperiod. Jag nämnde tidigare en eldstad och denna påträffades på 60 cm djup och kunde med hjälp av kol 14-datering dateras till stenåldern. Byggdes Ale stenar på stenåldern? Nja, det är inte särskilt troligt. Stensättningar, bland annat i formen skeppssättning, är vanliga för brons- och järnålder, inte stenåldern. Vad eldstaden däremot visar är att folk har kommit till den här platsen i alla tider. Jag nämnde ett matkärl med träkolsrester tidigare och de hittades faktiskt ungefär här. Och när man gjorde kol 14-dateringar på dem så kom man fram till att de kommer från ungefär 500 efter Kristus. Träkolsresterna är dock inget bevis alls. Låt mig förklara med ett exempel. Under en av utgrävningarna här hittades 2 danska ölburkar från senare delen av 1960. Aha! Bevis för att Ale stenar måste ha rests av danskar någon gång under 1960-talet. Självklart inte. Men det verkar vara en liknande tankegång många har begagnat sig av när de länkar träkolsfynden som bevis på när stenarna restes. Angående matkärlet är detta enda fynd ett svagt bevis för att på något sätt fastställa att järnåldern skulle vara det mest troliga alternativet till när stenarna restes. Stenarna har med all sannolikhet rests tidigare än 500 efter Kristus. Så vi kan utesluta vår moderna historia och vi kan också utesluta järnåldern.
alltså vikingatiden. Inga vikingar byggde dessa stenar. Så, när uppkom då Ale stenar? Runt den yngre bronsåldern. Det finns mycket bevis som pekar på detta, bland annat fysiska fynd, historiska härledningar och solens orientering till stenarna. Om vi börjar med de historiska härledningarna. Stensättningar fick ofta skeppssymbolens form under just bronsåldern. Detta är ingen slump, då skeppet och solen var en av den nordiska bronsålderns största symboler. Under den här tiden, när solkultsperioden var som starkast, präglades människornas tankevärld av en stark religiös soldyrkan. Dessa människor har lämnat otaliga spår efter sig själva och sin tro i form av hällristningar och symboler ingraverade på bruks-, kult- och prydnadsföremål. Ett annat tecken som talar för den yngre bronsåldern är avsaknaden av inskriptioner, alltså runor, på stenarna. Detta tyder på att det vid uppförandet av stenarna saknades ett skriftspråk. De äldsta runorna som har påträffats i Sverige är daterade till cirka 200 efter Kristus. En bra bit efter bronsåldern helt enkelt. Att ha en solårskalender så här har med största sannolikhet varit väldigt viktigt under både stenåldern och bronsåldern, medan det skulle ha varit onödigt under vikingatiden. Under vikingatiden hade man nämligen så kallade runstavar på vilka man ristade in ett helt kalenderår. Och det hade gjort en konstruktion som Ale stenar omodern under järnåldern. Även namnet i sig självt kan vara en ledtråd. Nu för tiden kallas platsen för Ale stenar eller Ale stenar. Men det ursprungliga namnet var Als stene. Als är ett gotiskt ord som betyder helgedom, tempel, vilket antyder att platsen haft en stark religiös betydelse. Det som rent astronomiskt pekar på att Ale stenar byggdes på bronsåldern är bland annat att solens orientering vid vintersolståndet år 700 f.Kr. var mer rimlig då än under både järnålder och nutid. Till min hjälp har jag astronom Göran Henriksson som ska hjälpa till att förklara den här bilden. Vill du presentera dig själv och berätta lite kort om vem du är och vad du gör och forskar på? Jag har doktorerat i astronomi då 1993 och en avhandling i modern astronomi. Jag skulle göra ett kartprogram och det programmet var klart redan 1995. Som jag kunde räkna ut solen, månen och planeternas, stjärnornas rörelse bakåt i tiden. Och det visade sig att det var ett oerhört noggrant och exakt program. Så att det har faktiskt hänt att NASA ville köpa mitt program. Och det astronom Göran Henriksson har gjort är att exakt beräkna när solen gick upp för 2700 år sedan. Jag har alltså utgått ifrån mina mätningar då, koordinaterna för de här stenarna och horisonten. Och den här bilden som vi kan se då, med olika streck som visar solbanans rörelse, den gäller ju då den 20 december år 700 vid vintersolståndet i år. Och då ser vi att solen går upp precis nere vid vänstra hörnet på stenen. Nederkanten på solen vilar på markytan och halva solen är skymd. Och man ser också banan, solens bana upp. Det visar precis hur det skulle ha sett ut då. Så att det är så, det är det jag har gjort. För att illustrera hur det såg ut på för 2700 år sedan. Och om solen hade gått upp under järnåldern, hur hade det sett ut? Om vi nu jämför då med vad som har hänt under historiens gång så då på 500-600-talet så skulle inte alls solen ha gått upp på samma spektakulära sätt utan den gått upp högre upp på stenen istället. Så att just den här med att den just sträckt upp stod precis på markytan kan man säga det är ju en slående situation. Då tackar jag så mycket för att du tog dig tid att förklara det här för oss. Det var roligt att få vara med också, tack ska du ha. Om vi går över till de mer fysiska fynden. Om vi går närmare här så kan vi se så kallade skålgropar. Och dessa finns på ungefär 1/4 av stenarna här.
Skålgropar förekommer vanligtvis på hällristningsbilder, men också i forntida stensättningar, däribland då uppenbart alestenar. Storhetsperioden för att rista in skålgropar är just under bronsåldern, och det är troligt att de höggs in i samband med ceremonier eller ritualer under den intensiva solkuldsperiod jag nämnde tidigare. Sedan har vi även alla bronsfynd som hittats nära stensättningen. Vi har en del av en rakkniv, en holkyxa, en bronskniv med böjd rygg, en oskadad bronsdolk, en halsring, pilspetsar, en ögleknapp, en fotformad skålgropsten, en bärnstensuggla samt fynd av slagen flinta. Så, när uppkom alestenar? Låt mig sammanfatta alla bevis för yngre bronsåldern samt dementera den seglivade idén om att stenarna skulle ha rests under järnåldern. Låt mig börja med det sistnämnda. Kol 14-dateringarna på träkolsfyndet visar att det har vuxit träd och buskar på platsen under järnåldern. Det är det träkolsfynden visar. Att det har vuxit träd och buskar på platsen skulle vara länkat till när stenarna restes finns det inga som helst belägg för. Om vi skulle ta och se till all den fakta som faktiskt finns tillgänglig. Alestenar är en stensättning, dessutom med skålgropar, något som är vanligt förekommande under just bronsåldern och under den intensiva solkuldsperiod som rådde då, via indikationer såsom namnet, avsaknaden av runor och det faktum att stenarnas astronomiska placering var optimal under bronsåldern, för att inte tala om alla bronsfynd som funnits runt omkring stenarna. Vill någon hävda någonting annat än yngre bronsålder så får de se till att ha starkare bevisföring än de hittills har lyckats frambringa. All nuvarande fakta visar och bekräftar att alestenar uppkom under bronsåldern. Innan vi går vidare till den absolut mest intressanta aspekten av alestenar, det som gör platsen helt unik, så vill jag nämna de 2 restaureringarna. Alestenar har blivit restaurerat vid 2 tillfällen, 1916 och 1956. Angående hur bra dessa restaureringar har utförts står det olika om i olika källor. Det sägs att forntida lämningar kan ha gått förlorade eller förstörts, och att bristen på fynd vid utgrävningar beror på oaktsamhet vid restaureringarna. På Wikipedia står det att monumentet blev illa åtgånget under restaureringen. Men det finns även källor som säger motsatsen. Och nu ska jag berätta om detta mer utförligt utifrån fakta, anteckningar, bilder och dokumentation från restaureringarna. År 1916 stod endast omkring 16 stycken av de från början 60 stenarna rakt uppställda. Övriga stenar lutade eller var helt omkullfallna. Och 4-5 stycken hade till och med släpats ner till Kåseberga för att användas som byggstenar. Så 1916, vid den första restaureringen, bestämde man sig för att dels föra tillbaka de förrymda stenarna och dels för att resa upp de stenarna som lutade och var omkullfallna. Är det inte svårt att ställa tillbaka stenarna på exakt samma plats, kanske du undrar? Faktiskt inte. Under varje sten finns det så kallade packningsstenar. Så det är lätt att se var stenarna har stått. Och om vi tittar på dessa 2 bilder och jämför så kan vi se att stenarnas baspositioner är så gott som identiska efter restaureringen. Alestenar står, som ni kan se, nära havet. Nära havet finns sand. Det blåser mycket nära havet. Sand blåser in över stenarna. Och 1956 beslöt man sig för att frakta bort all denna flygsand. 4 stenar flyttades, bland annat dessa 3. Och en grävskopa åkte in och lyfte ut sanden innanför stenarna och lade i en hög utanför stenarna. Där senare en schaktmaskin, Caterpillar, skyfflade ut sanden 20-30 meter åt alla håll från fornlämningen. Instruktionerna för hur den här processen skulle gå till var tydliga. Enligt överantikvarie K.A. Gustafsson skulle 15-20 cm av matjordslagret
skyfflas ut på en sträcka av 20 meter åt alla håll från fornlämningen. Och professor Holger Arbman skrev i sina anteckningar att det var lätt att återfinna markytan eftersom denna framträdde som en mycket tydlig gräns mellan den ljusa sanden och det mörka åkerskiktet. Av denna information finns av allt att döma ingen uppgift om att markytan inom Ale stenar skulle ha utsatts för någon påverkan eller åsamkats skada. Några decennier senare var professor Märta Strömberg intresserad av att ta reda på om professor Holger Arbmans uppgifter angående den orörda markytan inne i Ale stenar var korrekta. 1989 gjordes en undersökning vid Roderstenen och det visade att här är jordlagret orört. 1991 gjorde man ett tvärgående schakt på insidan av Ale stenar och även det visade att jordlagren var orörda. Matjordslagret här är 60 cm tjockt och vilar på ett lerhaltigt orört lager. Det enda jordlager som har varit omrört påträffades 4 år senare och det kunde snabbt härledas till militären som haft en luftbevakningsstation på platsen. Slutsatsen är således att eventuella forntida lämningar under markytan inne i skeppet omöjligtvis kan ha skrapats bort under restaureringen 1956. Och vidare undersökningar har visat att markytan varit orörd. Inte heller har restaureringen 1956 rubbat stenarnas positioner. Om vi jämför de här två bilderna kan vi se att stenarna år 2011 står exakt som de gjorde 1916. Alltså, så som stenarna står här nu idag har de stått i mer än över 100 år. Och restaureringen däremellan, 1956, har inte rubbat stenarnas positioner. Det jag tycker är extraordinärt med Ale stenar är att de fungerar som en solkalender. Stenarna delar in året i månader och om vi ställer oss här i mitten så kan vi med solens upp- och nedgångar avläsa ett helt kalenderår. Är inte det coolt? Låt mig förklara närmare. Under vintersolståndet, årets kortaste dag, så går solen upp i sydost och ned i sydväst. Under sommarsolståndet, årets längsta dag, så går solen upp i nordost och ner över stenen i nordväst. Under vår-höstdagjämningen så går solen upp i öster över sten 12 och ner i väster över motställda sten 12. Solskeppet delas då av i stenar som är lika mycket dag som natt. Detta är såklart ingen slump, utan visar tydligt att Ale stenar har en korrelation till väderstrecken och solens upp- och nedgångar. Men inte bara det. Om man läser av stenarna korrekt, vilket man gör från mittpunkten av Ale stenar, det vill säga observationsplatsen, så får vi med hjälp av månadsstenarna 1, 3, 9, 12, 14, 15 och 16 på västra respektive östra sidan alla de 12 månaderna. När solen går upp över sten 1, 3, 9, 12, 14, 15 och 16 på den östra sidan visar det att en ny månad har inletts. Och när solen går ner exakt ett halvår senare över sten 1, 3, 9, 12, 14, 15 och 16 på den andra sidan visar även det att en ny månad har inletts. Det som är extra intressant är att vi har 11 månader på 30 dagar och en månad på 35 dagar. Detta överensstämmer med vår nordiska kalender som härstammar från islänningarna och som även är helt identisk med det över 4000 år äldre egyptiska kalenderåret. Islänningarna var väl medvetna om skottdagarnas betydelse för att deras kalender skulle överensstämma med det verkliga solåret som är 365 dagar. Att de som byggde Ale stenar var medvetna om detta visas tydligt genom att avståndet mellan den andra stenen och den tredje stenen är större än vad avståndet mellan den andra och tredje stenen på motsatt sida är.
Från dess att solen går ner över sten 1 tills dess att den går ner över sten 3 så tar det 35 dagar. Alltså en 35 dagars månad. Medan det mellan sten 1 och 3 på motställda sida och mellan alla andra månadsstenar tar 30 dagar. Men hallå Victoria, det kanske bara är en slump. Det kanske har stått en sten här förut fast den inte finns kvar nu. Saken är den att arkeologiprofessor Märta Strömberg gjorde en utgrävning för att ta reda på om det hade stått ett stenblock placerat mellan stenblock 2 och 3 här. Men det hade det inte. Jordlagren var orörda. Plus att då borde det ha funnits packningsstenar i mellanrummet här och det gjorde det inte heller. Hade det funnits en sten ovan jord hade det funnits packningsstenar under jord. Och som professor Märta Strömberg själv sa, det förefaller osannolikt att en så storslagen konstruktion som Ale stenar skulle ha konstruerats på ett sådant sätt att avståndet mellan stenblocken blev påfallande olika om det inte var med en bestämd avsikt. Vilket är en korrekt slutsats, att avståndet mellan sten 2 och 3 och att avståndet mellan månadssten 1 och 3 då blir en 35 dagars månad istället för 30 dagar är uppenbart avsiktligt. Man har räknat in de 5 dagarna under ett skottår. Islänningarna visste vad de gjorde och kunde, precis som många andra förhistoriska kulturfolk, bland annat egyptierna, med finess hålla reda på tiden. Låt oss gå in på lite historia och andra liknande monument. För att bygga en så symmetrisk och exakt väderstrecksorienterad stenformation som Ale stenar måste konstruktörerna ha använt sig av samma beräkningsmetoder som bevisligen användes i Egypten redan 2500 år före Kristus. Egyptierna var väl bevandrade i konsten att säkerställa väderstrecksriktningarna. Detta är något som de 3 pyramiderna på Giza-platån tydligt visar. De stora pyramidernas baskonstruktioner är orienterade i väderstrecken norr, söder, öster och väster ifrån mittpunkten sett. Som vi kan se är Ale stenars planlösning likadan. Följer vi de 4 väderstrecken från mitten sett kommer vi hamna på alla de 12 stenarna och de bildar en perfekt kvadrat. Och tack vare denna kvadrat kan man fastställa och läsa av solbanans viktigaste kardinalpunkter. Det vill säga vinter- och sommarsolstånd samt vår- och höstdagjämning. Låt mig visa. Så det blir enklast om jag helt enkelt går. Så här har vi mittpunkten. Kort sammanfattat kan man säga att genom att iaktta himlafenomen la människan grunden för astronomi och med den också för tideräkning, vars måttstock vanligtvis blev just solens upp- och nedgångar vid horisonten. Forntidens människor hade med andra ord bra koll på året och tiden, vilket inte alls är så konstigt. Att hålla reda på årstidsväxlingarna har haft enorm betydelse i alla tider. Årstiderna berättade för oss när det var dags för sådd, skörd, slakt, offerriter och högtidsfester. Den bästa förutsättningen för att exakt kunna beräkna dessa tidpunkter är genom att placera ut stavar eller stenar ut efter solbanens vandring. Denna beräkningsmetod har med största sannolikhet varit av stor vikt under stenåldern och bronsåldern, medan den varit onödig under vikingatiden. I resterna av de gamla högkulturerna har arkeoastronomisk forskning visat att tempelbyggnader, stenformationer, pyramider och gravmonument ofta har haft avancerade astronomiska syften. Några berömda exempel är bland annat Stonehenge, Newgrange, Castle Rig, Maya, Aztek och Inkarikets kalendariska stenformationer, solpyramider och solvisare samt, inte att förglömma, Egyptens obelisker, solur och pyramider samt babyloniernas ziggurater. Och om vi backar lite till när jag sa Stonehenge. Stonehenge och Ale stenar har faktiskt en hel del gemensamt. De är båda två orienterade efter väderstrecken.
Och precis som blåstenarna i Stonehenge är ditfraktade då man vill ha så fina stenar som möjligt till sitt monument, så är de 2 största och viktigaste stenarna i Ale stenar av en alldeles speciell stensort. Kambrisk kvartsitisk sandsten. Det vill säga den finaste stensorten som Ale stenars byggmästare kunde få tag på för att markera de 2 viktigaste händelserna under ett solår. Vintersolståndet och sommarsolståndet. Och sist, men inte minst, så är det engelska monumentet, precis som Ale stenar, också orienterat efter vinter- och sommarsolståndet. Några sista otroligt intressanta saker som är direkt relaterat till Ale stenars funktion som en solkalender. Den stora likheten mellan Ale stenar, den egyptiska och den vikingatida solberäkningen går inte att ta miste på. Men det finns en skillnad i jämförelse med de egyptiska obeliskerna. Obeliskerna stod alltid lodrätt för att solen på de breddgraderna når upp i zenit. Men så är det inte på våra nordligare breddgrader. Vid Ale stenar så når solen inte lika högt på himlen. Och därför måste solvisaren med hänsyn till latitud och årstid lutas. Och därav blir en lutning på 24 grader nödvändig vid Ale stenar för att kunna läsa av dygnets timmar. Notera att stävstenen har tillhuggits en lutning i 24 grader, exakt den lutningen som en solstav ska ha. Som ännu en intressant detalj så vill jag nämna skålgropsinristningen som solskuggan faller mot exakt klockan 12. Låt mig förklara. Om du på observationsplatsen i mitten placerar en solstav så kommer solskuggan klockan 12 att falla mot norr, mot sten 12. Och den stenen där skuggan faller har markerats med en skålgrop. Och på tal om skålgropar så ska ni få se någonting fantastiskt. Häng med! Vi ser stenen här. Stjärnbilden Svanen finns inhuggen på den här stenen. I den mytologiska världen beskrivs svanen som en symbol för solgudens budbärare. Och i Mellaneuropa har man funnit svanar i bronsbeslag daterade 900 till 700 f.Kr. Och under sommarmånaderna så befinner sig stjärnbilden Svanen på natthimlen i direkt relation till hur den är inhuggen i stenen. Och på sten 8, där borta, här har vi delfinen, eller lyran, eller en litet mini-alesstenar, ett mini-ale. Oavsett om det är ytterligare en stjärnbild eller ett mini-ale så är dessa 4 skålgropar också orienterade till solens upp- och nedgångar vid vinter- och sommarsolståndet. Och på motställda sten 8, där borta, här har vi en pyramidformad skålgropsinristning. Denna sten har en pyramidformad ristning som är orienterad efter soluppgången vid vintersolståndet. Och dessa 3 sammantaget, skålgropsinristningarna på den här stenen, på den motställda sten 8 och även svanen, visar att Ale stenar har ett tydligt astronomiskt samband. Och på tal om astronomiska samband. Som astronom Göran Henriksson berättade tidigare så var solens uppgång över akterstenen annorlunda för 2700 år sedan. För 2700 år sedan så var solen i ett perfekt förhållande till akterstenen. Även detta visar att solen och Ale stenar hör samman. För att sammanfatta allt om Ale stenar som en solkalender. Indelningarna i vår- och höstdagjämning och vinter- och sommarsolstånd är extremt exakta. Man har tydligt räknat med en 35-dagars månad för att få året att stämma.
Det faktum att många kulturer långt innan oss kände till dessa sätt att beräkna tid och dagar på och att det är rimligt att vi har lärt oss detta av dem. Stonehenge som har mer eller mindre samma funktion. Att stävstenen har tillhuggits en lutning på 24 grader och alltså tagit hänsyn till latituden en solstav måste ha haft. När solen står som högst på himlen så är denna viktiga tidpunkt till och med utmärkt med en skålgrop. Stjärnbilden Svanen, stjärnbilden Delfinen, Lyran eller Miniale, som även den är orienterad efter solens upp- och nedgångar de viktigaste tiderna på året. Den pyramidformade skålgropsristningen som är orienterad efter solens uppgång vid vintersolståndet. Och det faktum att solens uppgång över akterstenen stämde så exakt under bronsåldern. Vissa säger att allt detta jag har nämnt är en slump. Och visst, en slump hade jag kunnat köpa. Men att alla dessa saker ska vara ett sammanträffande. Att man råkade orientera stenarna efter solen. Att man råkade hugga till stävstenen i 24 graders lutning. Att man råkade släppa hit den finaste sortens sten i hela Skåne till de 2 viktigaste stenarna som markerar vinter- och sommarsolståndet. Att man råkade hitta en massa bronsfynd invid alestenar. En slump, ett sammanträffande. Självklart kan inte alla dessa saker ses som enbart en tillfällighet. Nu tror ni kanske att all den astronomiska vetenskap jag har fört fram beträffande alestenar tar slut här. Men så är det inte. Om vi tittar på denna bild från 1777 där stenarna noga avtecknades av antikvitetstecknaren Carl Gustav Hilfling kan vi se att det har stått 6 sidostenar runt om alestenar. Dessa sidostenar har varit ett mysterium ända från början och ingen har kunnat knäcka sidostenarnas funktion eller betydelse. Nu är det emellertid löst av Bob Lind. Kära lyssnare, ni har 2 minuter på er, cirka, att komma fram till lösningen själva innan jag berättar den för er. Låt mig fortsätta. Sidostenarna finns tyvärr inte kvar idag, men Hilfling var ytterst noggrann när han tecknade ner dessa stenar, såväl som när han stegade ut dem. Varje sidosten har avståndet 8 steg till själva stensättningen och mellan varje sidosten är det 28 steg. Som Hilfling sa, en viss ordning mellan dem kan iakttas. 1990 frågade professor Märta Strömberg sig om stenarna har haft en speciell funktion i samband med ceremonier vid årstidsväxlingarna. Och det förefaller stämma väl. Låt mig förklara sidostenarnas betydelse för er. Om vi tittar på den här bilden så ser vi några röda streck och asterisken symboliserar vart solen går upp. Det viktiga just nu är sidosten 3 och 2. Sidostenarna 3 och 2 har haft en direkt anknytning till soluppgångarna över sten 8, 9 och 10 med inledning den 15 februari då solen går upp över sten 8 och den 22 februari då solen går upp över sten 9 och den 28 februari när solen går upp över sten 10. Efter denna 14 dagars period tog förhållandet till sidostenarna 3 och 2 slut. Denna 14 dagars period har haft en utomordentligt stor betydelse för det bronsåldersfolk som byggde alestenar. Redo? Här kommer gåtans lösning. För det var nämligen så att under bronsåldern var klimatet i Skandinavien mycket varmare än det är idag. Det betyder att vårens ankomst i södra Skåne var nära förestående den 15 februari och därför upplagt för vårceremonier med största sannolikhet under den 14 dagars period då solen gick upp mellan stenarna 8 och 10 och på samma gång över sidostenarna 3 och 2. När det gäller sidostenarna 1 och 4 framkommer det tydligt att dessa stenblock har placerats för att markera solens upp- och nedgångar
vid sommarsolståndet samt vintersolståndet. Sidostenarna 5 och 6 har ingen tydlig astronomisk funktion men kan ha haft någon form av betydelse vid konstruktionen av själva stensättningen eller för det estetiska intrycket. För att sammanfatta denna del om sidostenarna. Eftersom stensättningen har rests efter solens upp- och nedgångar under ett kalenderår har givetvis även sidostenarna haft samma astronomiska funktioner som själva stensättningen. Det råder ingen tvekan om att den 14-dagars period då solen gick upp över sidostenarna 3 och 2 och på samma gång upp över kalenderstenarna 8 och 10 har haft en utomordentligt stor ceremoniell betydelse i solkalendern. Därmed är gåtan beträffande de märkvärdiga sidostenar på Carl Gustav Hilflings teckning löst. Då börjar vi närma oss slutet, men stanna kvar för jag behöver din hjälp. Det viktigaste har inte sagts ännu. Men först och främst så vill jag tacka Bob Lind, mannen utan vars monumentala arbete den här videon inte skulle ha varit möjlig. Jag är övertygad om att ingen levande eller nu död människa har lagt ner så mycket tid, pengar och energi på den här platsen som han. Vi har båda två haft samma målsättning med den här videon, att utbilda inte bara Sverige utan världen om denna fantastiska och helt unika plats. Och på tal om helt fantastisk och unik så är denna plats inte med på Unescos världsarvslista. Hur? Det finns tydligen något gammalt radiotorn i Sverige som är värt att ha med på listan, men inte Ale stenar. Seriöst? Och jag vet inte om jag blir förbannad eller bara ledsen. Riksantikvarieämbetet och regeringen vägrar ansöka om skydd på FNs världsarvslista med motiveringen vi har tillräckligt med världsarv. De gör ingenting för att skydda den här platsen som bär på så mycket historia, som är så unik. De bryr sig inte. Men jag hoppas att du gör det. Jag hoppas att du, till skillnad från dem, inser hur viktigt Ale stenar är och att du bryr dig och vill göra skillnad. Medan du lyssnar kommer du ovan att se en klickbar länk om att sätta upp Ale stenar på världsarvslistan. Länken kommer även finnas i beskrivningen. Jag vill ha din hjälp med att sätta upp Ale stenar på världsarvslistan. En enda person kan göra skillnad, så snälla skriv under. Be din mamma, din pappa, ditt syskon, din guldfisk att skriva under. Hur skulle det vara om jag och du tillsammans gör skillnad, påverkar? När vi skriver under och med tillräckligt många underskrifter kan vi tillsammans göra skillnad och se till att den här platsen får det beskydd den förtjänar. Du behöver inte göra det för min skull eller för Sveriges skull, men för vår historias skull, för världens skull. Att den här platsen inte glöms bort och förminskas utan att den lyfts fram och bevaras och tas hand om till framtida generationer. Tack för att du har lyssnat. Tack för att du bryr dig om och förstår hur viktig den här platsen är. Skulle du vilja hjälpa till och skydda Ale stenar så finns länken till underskriften i beskrivningen. Tack. Tack så otroligt mycket.